skadad. Setesdalen. Vart ska du med den bössan? Tyskland har gått till den Kristiansand. Du Tromsen. Moren min känner dig. Hamsun. Är det du som är Hamsun? Jag har läst dig. Böken dina. Du ska försvara böken dina mot de fördömda nazisvinna. Hamsun. Norges sjel. De har kongen sagt. Engelsmännen i sin oerhörda råhet trängde in i Jössingfjord och kränkte vår självständighet. Då gjorde ni ingenting. Då engelsmännen sedan lade minor längs vår kust för att föra kriget in på norsk jord, då gjorde ni heller ingenting. Men då tyskarna besatte Norge och förhindrade att vi fick kriget in i landet, då gjorde ni någonting. Ni rotade er samman med vår förrymde kung och hans privata regering och mobiliserade. Det är till ingen nytta att ni nu har tagit varsin bössa och står och tuggar fradga mot tyskarna. Imorgon eller en annan dag blir ni bombade. England är ur stånd att hjälpa er, utom med några småflockar här och var som irrar upp genom dalarna och tigger mat. Nordmenn, kast børsa og gå hjem igjen. Tyskerne kjemper for oss alle og knekker nu Englands tyranni mot oss og alle nøytrale. Knut Hamsun. Vår høyst ærede Nobelprisvinner oppfordrer norske soldater til å legge ned våpnene. Desertere. Hørte blikkvalma. Hvor kan han bortforklare dette? En slik handling har alltid og overalt medført lovens strengeste straff. Tenk at nazismen har en slik tryllefløyte til sin disposisjon. Ja. At vi har ikke råd til å miste den. Å jo. Vi kommer til å bli tvunget